Ekonyheter. Tiotusentals hushåll är fortfarande utan el efter stormen Alfrida dragit fram. Det är framförallt i kustområdena som det är som värst. Och en annan exempel är skärgården. Och på sina håll så är det väldigt omfattande skador och det krävs stora reparationer. Han fick en liten klump i magen. Ja, det var ju förmiddagen, morgonen efter liksom, förmiddagen där. Som vi fick bilder ifrån från vaktmästaren och ifrån folk där uppe. Och sen så kom det ju upp på sociala medier direkt. För det var ju en stor händelse för de som bor där omkring. På nyårsdagen 2019 drog stormen Alfrida in över Sverige. Värst drabbat blev Roslagen och kusten längs med östra Svealand och Gotland. Vindbyarna mättes till 38,5 sekundmeter, vilket är lika med orkanstyrka. 1706 invigdes den säregna Roslagskulla kyrka med sina korsarmar och lökepål och har sedan dess upplevt många stormar. Men den här tog ordagrant knäcken på den, eller åtminstone spiran. Att själva reparationsarbetet att vänta på sig berodde på att man ville koordinera reparationen av spiran ihop med kärning och målning av kyrkan. Allt för att helt enkelt få så god ekonomi i projektet som möjligt. Robert Danielsson är projektledare och har stor erfarenhet av just kulturhistoriska renoveringsprojekt. Och det är med viss oro Robert ser fram emot arbetet. Jag tror att vi har två problem. Det första är hjärtstocken som spiran sitter i. Att den antagligen har ruttnat upp, delvis i alla fall. Och sen det andra är att den här spirans infästning, det är ju en tjock smidesbalk. Troligtvis så har den knäckts på några av infästningarna, så att jag tror att vi har flera problem än. Om två timmar så vet vi ungefär. Och det är därför som vi har ett ganska stort entourage idag med specialister som kommer. Det stod tidigt klart att det här projektet skulle kräva kompetenser utöver det vanliga. Timmermannen Simon Skölds kärlek och passion för trä gör honom perfekt till att leda det på många sätt komplicerade arbetet med att återuppbygga spiran. Idag ska vi alltså då plocka ner tornspiran, smidet. Som vi ser så är den ju lite på sniskan. Troligtvis har under en lång period blivit ansatt av väder och vind. Det har runnit in och någonting har ruttnat eller rostat och alltså knäckts. Smidigt kommer vi att lyfta av helt och hållet för att restaureras i sig. Och sen kommer jag då i min profession göra en restaurering av träkonstruktionen. Och hur den nu blir, det får vi se först när vi har lyft av plåten och ser hur det faktiskt är som har hänt. Mycket värre än vad vi hade föreställt oss. Alltså spiran var ju rejält rostig. Den var ju ändå hel. Men på spiran så sitter det klot av koppar. Koppar och smidesjärn fungerar inte bra ihop. Det blir nämligen galvaniska strömmar. Så den mer högkvalitativa kopparen bryter alltså ner järnet. Så det som vi såg var att den här spiran hade alltså förlorat ungefär 1 centimeter i tjocklek. Det är då hjärtstocken som precis som jag misstänkte är helt rutten. Det här är något som har pågått under en väldigt, väldigt lång period. Troligtvis egentligen sedan de satte upp den. Absolut ingen liv kvar alls i den här. Vi gjorde ju en säkerhetsåtgärd när vi beslutade hur vi skulle göra det här. Att vi gör ingenting förrän vi har en säkring. I form av en kran som håller spiran på plats innan vi börjar lyfta. Och det var det bästa beslutet vi har gjort. Så det var alltså bara plåten och falsningen av plåten som höll den här spiran på plats. För att så fort som vi började på att känna på den så kände vi att hela spiran var så här. Jag tror alla känner en stor lättnad att den föll inte. För vi har ju flera olika materiallag som jobbar parallellt här nu. Med spånet, med rödkärning, timmermännen, smeden, plåtslagaren.
Och det är ju fantastiskt kul samarbete att alla så här jobbar åt samma håll. Välkomna till byggmöte nummer 2. Ja. Vi går in på material. Timmy snickeri. Nu när jag har öppnat upp ungefär halva kupolen på en sida. Vem gör vad först? Vem kommer in sen? Och hur ska vi liksom få tillbaka allting på plats? Och då blir det helt enkelt att vi måste samordna oss. Och det är de mötena tror jag som vi har som roligast också. I en liten verkstad i Haninge strax söder om Stockholm hittar vi Simon och hans kollega Erik Byberger i full färd med att tillverka allt det nya som ska ersätta det ruttna i träkonstruktionen. Problemet var bara att ju längre in man kom i kyrktornet, ju mer dåligt virke hittar man. Och när vi var där första gången och började plocka ner panelen så att kunde man nästan röra på hela kulan och den rörde på sig helt och hållet. Och för varje panelbit vi i stort sett tog ner så var det bara ranglar och ranglar och allting. De här delarna som ligger på bordet där, de ramlar i stort sett isär från hjärtstocken där en gång har suttit. Att tillverka det nya sker enligt gamla metoder och efter en noga genomtänkt plan. De kan inte heller låta bli att imponeras av hantverket deras kollegor gjorde för 300 år sedan. Vi kommer nytillverka alla takstolar till den här kupolen på verkstaden. Vi kommer se till att mäta upp måtten för hjärtstocken och sen kommer vi bygga en jigg till den här nere på verkstaden och nytillverka alla takstolar och anpassa dem här nere. Man kan se på det här jobbet att de som har gjort det här, det var inte vem som helst, det är någon som faktiskt har brytt sig och var snäppet vassare än kanske vissa andra. Det är väldigt, väldigt fina snitt och skarvar man har gjort. Förutom själva renoveringen av kyrkan behöver också arbetsplatsen fungera för alla inblandade. Vi visste inte omfattningen på skadan. Och då var till exempel den här ställningen runt om var egentligen bara tänkt för att vi skulle inspektera. Helt plötsligt så insåg vi att vi måste göra det till en byggarbetsplats. Vi måste ha mer plats. Vi måste göra det här under vintern. Så vi måste ha en täckning. Och sen så helt plötsligt så inser vi att den här ställningen som står på kyrkan riskerar att röra sig, kanske till och med skada tornet om det blir storm. Då måste vi tänka om, aha, vi måste sätta en stormsäkring på ställningen så att inte den blåser ner om det blir riktigt dåligt väder. En dag som de flesta sett fram emot var när resten av den gamla hjärtstocken skulle lyftas av och den nya ta plats där den gamla stod. Alltså, vi kan få spänna i ytterst lite här. Vi ska bara ha lite vitt i den här stocken. Kättingen finnas. Bra där. Nej, det är bra. Sådär, nu är det bra. Vad säger du Simon? Det här är jättehäftigt. Kolla här. Du ser knappt hur tätt det är. Visst. Det är nästan att det är bibelblad. Tjockleker. Ja. Ja, men nu ska vi då kapa den till rätt längd och så ska vi hugga ur för tappen. Man kan se det som en pusselbit som låser fast, som går in i ett hål som låser fast stocken. Varje dag man har publik så här. Känn pressen. Ja, jajamän, vi kan nu fira här folk på samma tempo. Vi har en meter kvar ungefär. Du är 10 cm. 20. Sådär. Ja. Och den sitter.
Ta bara rören nu, bara sätt emot så kan vi gå om sen. Hur får man in en ny hjärtstock och hur balanserar man den? Nu helt plötsligt kan man använda ställningen som en slags julgransfot. Att skruva fast hjärtstocken och få den i läge så att allting kommer gå tryggt och smidigt också. De bärande träkonstruktionerna hade alltså tagit mycket stryk under de 300 åren. Men hur var det med själva spiran? På vissa ställen då var det avrostat kanske. Istället för att den skulle vara 60 fyrkant så var den 40 fyrkant eller och ännu mindre. Så då har jag smidigt bitar då, som här till exempel. Jag har smidigt bitar som är så här långa och så här tunna och som passar då. Och sen har jag svetsat fast dem. Och sen har jag slipat så att det ser ut som att det är en homogen liksom, utsmidning. Smeden Jonas Väger ser till att kopplingen mellan Virabruk och Roslagskulla kyrka alltjämt lever vidare. Även Jonas är berörd av den skicklighet hantverkarna besatt för så länge sedan. Förr i tiden kunde man inte svetsa saker, så att när man satt ihop det, då värmde man upp det till liksom 12, 13, 1400 grader. Och sen så slog man ihop det så att det liksom nästan smälte ihop. Och det har man ju gjort här liksom i botten. Då har du en fyrkantsbit här. Påslaget järn liksom varmt. Så att det har satts ihop och allting är ju fan rakt också. Ja, det är väldigt bra hantverk. Så det är liksom utsmitt då från 70. Millimeter i botten här till, ja, vad kan det vara, 10 millimeter 7 meter längre bort eller 6 meter längre bort. Där nere då har de ju satt på en 9 meter lång hjärtstock som är 33 centimeter i botten eller något sånt där. Och sen är den ju kilsågad liksom. Så att här uppe kanske ner 7 gånger 7 centimeter. Och då kommer ju den sticka upp högst uppe. Så kommer man ta hela den här spiran och liksom lyfta den med en kran då självklart. Ner på den här hjärtstocken då. Och då kommer då själva hjärtstocken gå i mellan de här fyra plattjärnorna. Och sen när den sitter där på så får man rikta in den och sen får man spika fast de här. Och sen sitter den förhoppningsvis rakt. Takplåtslagare i projektet är Gunnar Ek. På själva spiran sitter det kopparklot och även dessa behöver nu renoveras, vilket är en utmaning i sig. Ja, på en del ställen var det ganska illa. Yttre kloterna som de var ju fyllda med vatten. Så det är otroligt att det har hållit. Det här är ju en skicklig plåtslagare som har tillverkat med. Men han står inför samma problem som jag gör. Det är ju att sätta ihop dem i två halvor och försöka löda dem. Det går ju bra här precis vid kvarton så att säga. Men här borta börjar ju rinna av. Så att det gäller att försöka rikta spiran upp och ner i den här liften vi har. Då, så att man får till lödningarna här. Vardagen uppe i tornet för Simon och Erik är minst sagt varierande. För kallt, för varmt, för blött och så vissa dagar för blåsigt. Hur kan ni kommunicera i stormen? Man väntar mellan vindpustarna. Det här är alltså milstolpen. Nu har vi under de senaste dagarna då riktat och justerat den här konstruktionen som egentligen håller fast hjärtstocken då. Och idag har vi då satt fast den, så att nu kommer den sitta 300 år till. Det här var inte så komplicerat faktiskt, det gick väldigt bra. Vi fick upp alla bitar relativt lätt. Det var lite små justeringar vi behövde göra, men det var inga stora. Så att det här föll på plats väldigt, väldigt bra faktiskt. För att göra arbetet så likt det ursprungliga bygget som möjligt vill man återanvända det som går.
kallade handsmidda spikar. De är alltså 30 cm långa. Det är originalspiken. De håller kan jag säga. När vi skulle plocka ner den här stommen för att byta ut hjärtstocken så använde vi oss av hydrauliska pumpar. Den här stocken till exempel krävdes 7 tons tryck för att få loss spikarna. De sitter. Både rivningen, demonteringen av stommen och även uppmonteringen har gått mycket bättre än vad jag faktiskt trodde. Så utmaningen börjar egentligen nu. Nu ska vi då börja renovera de här kurvade takstolarna. Det kommer kräva både geometri men även en hel del justeringar. För det var aldrig helt bra från början. I det stora hela går det att återanvända det mesta av det. Med lite mindre lagningar på några. Av kulturhistoriskt värde helt enkelt. Man bevarar så mycket som möjligt av det originella materialet. Förutom det rent praktiska att återuppbygga kyrktornet är också kulturhistoria och ekonomi en stor del av processen. Att inom rimliga gränser återanvända det som går och samtidigt balansera allt mot kostnaderna. Tove Nylén är byggnadsantikvarie på konsultbyrån Tyréns. Min roll är att reda ut liksom historien och hur man ska förhålla sig. Det är ju det vi har gjort i diskussioner på plats. Och, det här är ju också hantverkare som är intresserade av ett traditionellt historiskt hantverk och kan sin sak. Och då som antikvarie, då kan man förlita sig på det, ställa frågor och såklart sätta gränser ibland för hur stora åtgärderna ska vara. Går det att bevara? Vi visade ju bilder och det var ju en första diskussion om man skulle kunna återanvända någonting. Visst var det så? Ja. Men det kom fram till att det inte egentligen var möjligt. Vi hittade en massa skadedjur i dem plus att det spricker så pass lätt. Ja. Så kände vi att nej. Sen kan det ju vara så ibland att man ser att på de här kloten till exempel som finns på spiran så finns det kanske tekniska brister som har gjort att de har spruckit upp. Då ska vi ju inte återskapa dem utan då kanske man vill förbättra dem. Hur kan man göra det utan att man påverkar för mycket? Och ibland så när materialen är uttjänade så, som i stommen här och i övre delen av hjärtstocken och där kan vi inte rädda. Där är det ganska enkelt så. Då får man ju då är det nytt. Då är det lika bra kvalitet så att det blir liksom hållbart på lång sikt. När jag har varit i kontakt med de kontaktpersonerna på stiftet har de sagt att det här är en mycket speciell kyrka. Den är mycket värdefull. Självklart ställer vi upp. Så att det är också tack vare dem som vi faktiskt kan göra det här. Med pengar som har ansetts ska användas för särskilt viktiga ändamål. Så det här har ju varit ett sådant projekt som har gett särskild betydelse. En av de stora utmaningarna för Simon och Erik är lökkupolen. Ni minns kanske besöket i verkstaden där de pratar om att bygga upp en modell. Där är då lökkupolen som vi har tillverkat. Så slog vi ut geometrin för alla bågarna. Så kunde vi montera dem på verkstaden och vända och vrida på hjärtstocken istället för att själva behöva ligga upp och ner. Vilket gjorde att när vi kom ut och monterade den här i måndags så kunde vi bara ställa dit alla bitarna så passade det perfekt på en gång. En av de stora anledningarna till att träet ruttnat i originalkonstruktionen var bristen på ventilation. Förr byggde man ju bara de här kupolerna egentligen, man tänkte inte så mycket mer på det. Vad vi kommer göra istället nu är att vi kommer släppa upp luft från resten av taket upp genom kupolen så att den kan andas. Och sen kommer den släppas ut här uppe genom brevlådor som plåtslagen kommer tillverka. Vi kommer alltså ha ett hål lite högre upp och sen kommer plåtslagen tillverka en mjuk kilformad låda som följer kupolens form. Där luften sen då kan släppas ut, vilket kommer göra att konstruktionen kommer andas och vara frisk. Mm.
Som i allt snickeri krävs det förstås att man kan mäta och räkna någorlunda hyggligt. För att bygga lökkupoler högst upp i ett köktorn krävs det lite mer. Ja, det är praktisk geometri får man väl säga. Man behöver inte räkna så mycket, men däremot om man förstår geometrin bakom det så kan man så får man ju till det på rätt sätt. Tekniken är väl nästan densamma, förutom hörnorna då, som skiljer sig åt lite. På lökkupolen så har vi gerade hörnor, de går till en spets, medan på det stora taket så överlappar de varandra. Det är det här jag brinner för egentligen, just komplicerade runda former, svängar, raka väggar, det kan gärna någon annan göra. Den 24 september 2020 var en dag alla sett fram emot med stor förväntan. Men än en gång skulle vädret spela en roll i berättelsen om Roslagskullas kyrka. Dimma gjorde att man vackert fick vänta. Det här är den här dagen som vi faktiskt har sett fram emot flera månader. När dimman lättar här uppe så ska vi ta och lyfta på spiran som vi har gjort i ordning. Och det är egentligen kronan på verket, det här sista innan vi kan avsluta det här projektet. Så att det här har varit en lång resa, men nu är vi ju här. Det här har vi längtat efter. Vi har gjort alla förberedelser vi kan nu. Och vi har måttat och vi har måttat. Så precis som när vi lyfter stocken så känns det bra. Det är liksom, vi är förberedda. Nu landar vi. Lite när det här landar, men då kramar du runt här och håller bak. Ja, det är det. Touchdown! Touchdown! Det som återstår klä den sista delen med plåt. Ifrån kupolen och upp på spiran. Att klä de sista hörnen med spån och sen så kära i tre omgångar. Och sen så tar vi och bygger oss neråt, så att ganska snart så kommer den här ställningen att lättas och man kan se det färdiga resultatet, och det tror jag väldigt många ser fram emot. Och där någonting ska den sitta. Ja, vi byter ju ut då det gamla som syns här. Som är lite för kort och för dåligt helt enkelt. Så vi byter till nyare och vi försöker följa den. Den modellen som det gamla är lagt i. Och spånen kommer från Finland. Och virket kommer från Ryssland. Så det är kärnvirke. Allting är handhugget i. Så spånen är handhuggen. Ja, nyckeln är att göra en början som fungerar. För att allting annat följer ju med upp senare. Så det gäller ju att ha början på första raderna ordentligt gjorda. Och sedan så är det ju då att det måste ju täcka vartannat. Det är ju alltså, kallas ju som att det är en trätäckning över dem. Man går över med spån hela tiden över det undre så att det inte kan på något sätt läcka in vatten. Det är hörnen här som har tagit lite stryk och där lägger vi nu björknäver under efter en gammal tradition för att täcka upp det här lite och skydda upp. Det finns ju förstås dåliga brädor här också att hitta om man vill, men mycket är okej och vi valde här nere på det nedre planet eftersom det övre var så dåligt som man fick byta, så valde vi att behålla det gamla här för framtiden så att det fungerar. Alltså det är inte så dåligt så att det inte fungerar, då hade vi varit tvungna att byta. Men vi försöker bevara det på det här nedre planet. Så de som kommer sen om 150 år och ska göra om det här kan se det rätta virket. Mm.
Det blev en knappt 2 år lång och utmanande resa för alla inblandade med ett slutresultat som utvändigt inte skiljer sig så mycket från originalet. Alla som kom hit kommer säga, ja, men så här har ju kyrkan alltid sett ut. Jo, men det är vi som har gjort det så nu. Vi har liksom tagit upp en gammal tradition 300 år, vi kan göra det igen. Det har varit det häftigaste. Alltså det är inte alls vanligt att göra på det här sättet, där vi har sagt att vi ska såga virket precis som man gjorde. Vi ska sätta takstolar med de spiken precis som man gjorde. Det här är inte ett vanligt projekt. Det här är ju faktiskt också Sveriges mest unika kostkyrka. Vilket har gjort att vi har haft väldigt stor internationell uppmärksamhet kring det vi har gjort. Och vi har fått också en väldigt stor uppskattning att vi har gjort det på det här sättet. För att man kan gena i kurvorna. Men vi har inte gjort det. Vi har gått hela vägen. Vi har ju haft ett jättebra samarbete med Länsstyrelsen hela vägen. De som beviljar all renovering. Och våra antikvarier på Tyréns som är jättekunniga i området. Det ska vara bevarat för omvärlden på det sättet som de byggde förr i tiden. Men med de nya kunskaperna om att det inte ska hända igen. Jag är också väldigt glad att vi faktiskt är pastorat idag. Som har kunnat ta hand om det här på bästa sätt. Det är en ekonomisk utmaning om man är en liten församling. Och att vi har så stort stöd från stiftet. Jag är stolt över vad vi har lyckats åstadkomma. Och att den faktiskt kommer hålla. Jag skulle gärna komma tillbaka om 400-500 år och se det. För att jag tror verkligen att ja, det skulle inte vara någon skillnad. Så att det skulle stå där.